Och nästa talare är Ålands landråd som är Camilla Gunell. Camilla Gunell, varsågod. Tack. Tack fru president och bästa ministrar, kära nordiska vänner. Jag vill gärna för min del sätta in Åland och de åländska intressena gällande den nordiska säkerhetspolitiken, vilken vi följer med stort intresse. Och Åland har i flera hundra år varit av säkerhetspolitiskt intresse på grund av sitt strategiska läge i Östersjön. Åland har utgjort en demilitariserad zon sedan 1856 och även neutraliserat sedan 1921. Demilitarisering innebär ett förbud mot att placera militär anläggningar och materiel samt att befästa området. Neutralisering innebär att krigshandlingar mot eller inom Åland inte är tillåtna. Då landskapet Åland är en autonomi under finsk suveränitet är Finland förpliktad att garantera att denna status upprätthålls. Ålands demilitariserade och neutraliserade ställning bygger på internationella överenskommelser som har bekräftats och utvecklats i ett flertal konventioner. Syftet med konventionerna är att säkerställa att Åland och dess territorium aldrig ska komma att utgöra något hot för någon ur militär synpunkt. Man kan hävda att vår folkrättsliga ställning som neutralt och demilitariserat område har haft betydelse för säkerhetssituationen i Östersjöområdet. Och det hoppas vi att det ska fortsätta att göra. Ålands roll i det säkerhetspolitiska samarbetet kommer alltid att vara en röst om fred, säkerhet, stabilitet och trygghet för alla människor och länder i Östersjöregionen. Ålands ställning som demilitariserat neutraliserat område är således väl etablerad och påverkas inte av eventuella förändringar och nya försvarspolitiska initiativ inom Norden, EU eller internationellt. Den statusen påverkas inte heller av Lissabonfördragets bistånds- och solidaritetsklausuler. I samband med behandlingen av Lissabonfördraget 2009 uttalade riksdagens försvarsutskott att Ålands folkrättsliga status måste beaktas i Finlands försvarspolitik och att den säkerhets- och försvarspolitiska utvecklingen i Europeiska unionen inte påverkar på dess folkrättsliga status. Men det kan dock vara bra att kartlägga hur denna särställning ska beaktas inom olika slag av framtida militära krissituationer och även icke-militära krissituationer så att myndigheterna ska ha en adekvat beredskap. Denna utredning kommer nu att göras inom kort. Åland har med anledning av sin historia en speciell roll då det gäller freds- och konfliktforskning. Ålands fredsinstitut grundades 1992 främst med hänvisning till behovet av en organisation som kunde bevaka och analysera Ålands status. Fredsinstitutet har i praktiken kommit att spela en central roll i bevakandet av Ålands demilitarisering samt vara en kunskapsbas i frågor rörande freds- och konfliktforskning. Institutet har konsultativ status inom FN:s ekonomiska och sociala råd, ECOSOC. Det internationella intresset för det så kallade Ålandsexemplet är stort och kan fungera som inspiration och modell inom internationell medling och konflikthantering. Självstyrelsen och dess myndigheter deltar aktivt i det här arbetet, vilket också sker i gott samarbete med det finländska utrikesministeriet. Man kan under senare år notera en ökad militär aktivitet i Östersjöområdet, både från NATO-håll och från ryskt håll, såsom övningarna Northern Coast i september 2010 och Ladoga 2009, Sapat 2009. Östersjön har därmed inte helt tappat sin säkerhetspolitiska betydelse efter kalla krigets slut.
Närheten till det arktiska området och säkerställandet av transporter, bland annat av olja och gas genom Östersjön, kan vara bidragande faktorer i den utvecklingen. Det betyder att demilitariserings- och neutraliseringsreglerna fortfarande fyller en viktig funktion för Östersjöområdet. Därmed behövs mer kunskap om Ålands status i Norden, i EU, bland alla konventionens fördragsparter, inklusive Ryssland. Ålands demilitarisering och neutralisering måste i framtiden analyseras och bevakas i ljuset av nya säkerhetspolitiska situationer och nya hotbilder. Effekten av bekämpning av terrorism på nu gällande säkerhetsbegrepp är tydlig och omskapar de redan tveksamma distinktionerna mellan militär och civil samt polisiär verksamhet. Avslutningsvis kan jag således konstatera att den mångåriga demilitarisering och neutraliseringen av Åland har visat sig vara en bidragande faktor för säkerhet och avspänning i norra Östersjön. Med vissa undantag i samband med andra världskriget har denna sedvanerätt respekterats och efterlevts, och så bör det bli för att bli även i framtiden. Tack, fru president.